Det var ju några bilar parkerade i alla fall. Tre. Ja men alltså, som är här. Tre stycken besökare. Fyra måste. Ja, de där är stängda. Man kan gå in till mörkret tydligen. Njupesjö. Men det är det man gör. Njupesjö 2. Läckert. Hoppas vi får se något roligt djur på vägen här, Lund. Man ser ju en bit bort där själva. Då måste ju vara där vattenfallet där. Myrmark. Myrmarksaktigt här. Rakt. Vart är rakt om man kommer härifrån? Vad bra lutning på det här. Jesus. Tröttar ut en gammal man. Ja, nu ser man det lite. Man hör hur det dånar. Oj. Njupeskärsklyftan, ja. Det är lite spännande här nere. Alltså, det här är ju rätt intressant. Alltså det måste ju ligga otroligt, det måste ju ligga guld nere där alltså, dalen. I vattenfallet, ner här någonstans, måste det ju ligga bra med mineraler, tänker jag. Mm. Som har kommit ner här, samlats här nere från olika håll. Mm. För det här fallet har ju säkert varit betydligt större en gång i tiden. Mm. Alltså att det har vällt vatten från alla möjliga håll här. Men man kommer ända fram när vi går här, eller? Ja. Ja. Vart går man då? Där ska man gå. Beautiful. Han är precis som det är. Vackert. Ja. Otroligt vackert. Ja, inga drönare alltså. Lappjung. Lappjung. Otroligt fin natur. Trots vinter och kallt. Ändå är det ju bara början på vintern. Det är ju inte ens december. Läckert där.
Ja, då är vi på väg tillbaka från vattenfallet. Och en kille som klättrar där på de isiga, otroligt isiga stenarna. Det har ju stängt vatten från vattenfallet, så stenarna var täckta med is. Jag hade nog kunnat tänkt klättra fram också och ställa mig längst fram. Det hade nog varit magiskt att se där. Sådär. Nu ska vi ta den andra vägen tillbaka. Tydligen kan man gå via berget här och trallen.